Titta vad jag har hittat. Är det här något från er egentligen? Nej, jag vet inte. Jag har inte sett den förut. Kanske en pingisboll. Är den alldeles tung och har ingen studs alls? Kanske en innebandyboll? Är det tokig? Den är ju pytteliten och en innebandyboll har hål i sig. Pingis, innebandy, vad pratar ni om? Spelar inte ni fotboll? Såklart vi gör, och innebandy. Och rugby. Jag kan ta bollen då. Jag vet, det kanske är världens minsta fotboll. Eller världens största fotboll för myror. Den kanske är från vikingatiden. 69 har ju funnits hur länge som helst. Jo, fast inte 1000 år. Jag var ju med och såg den första träningsmatchen 1919. Försök att skjuta mål på mig då.